Känner du lukten? Vänder. Vad har de på vägen att göra? De ska bara på åken. Nej. Vad är frågan om? Vad i helvete? Han skrinnar traktorn. Det kommer en bil. Sakta ner. Sakta ner. Använd hela EU-bidraget till att trimma den här traktorn. Jag anar inte hur stora belopp de får. Det vet du ingenting om, Gösta. Jo, det rör sig om sanslösa belopp. Bonjävel! Men ta det lugnt. Jag lovade Lotta att vi skulle vara där före lunch. Innan farten kommer vi aldrig fram. Nu är vi sena. I himmel, ta det lugnt. Det kommer en bil, sakta ner. Nej, det går inte. Ja då, det gör det visst. Det går inte. Nej. Jag fick dem oss på bild också. 2000 kronor. Åt helvete.